Det unika med den här tävlingen är framförallt att den är EU-certifierad. För det är den enda vintävlingen i Sverige som har den statusen. Och det gör både intressant för konsumenten. Det finns en hög trovärdighet. Det finns en transparent som krävs, alltså det vill säga den följer regler. Allting sköts ordentligt och övervakas också av Livsmedelsverket. Och för producenten eller importören så är det unika att man därmed får sätta ut en etikett på flaskan och tala om att det här är en riktig vinnare. Unikt är också att det är att vi bedömer prisvärdheten, alltså smakupplevelsen per krona, inte bara kvaliteten. Det är inte så svårt för dig som konsument att räkna ut att aha, ett dyrt vin är gott, det ska det vara. Men här får du också veta inom respektive prisband vilket är det bästa köpet. I den här tävlingen så är det uppdelat i prisklasser, så att vi hade idag 42 olika priser i 40 olika prisklasser. Det var alltså två klasser där det fanns två vinnare som hade uppnått samma poäng. Men det är 40 klasser, det är allt från vitt boxvin till rött boxvin och uppåt från till mousserande, champagne, söta viner och så vidare. Allting graderat, alltså det är en hel meny kan man säga, från den aptiträttande champagnen till det söta vinet som man avslutar med till desserten. Ja, vi har vunnit en massa priser. Dels är det Pichrix, Sorare Rosé, guld. Lensmås, Trockenbrenas, Lese också guld. KVV Chardonnay på box. Om man vill ha någonting riktigt gott som är riktigt prisvärt så ska man dricka våra viner. Den stora utmaningen i den här tävlingen och själva vinprovningen, det är att man inte provar vin på det normala sättet som många gör, att man har en vinprovning där man ska analysera hur gammalt vinet, var det kommer ifrån, drusort och så vidare. Här vet man priset och du ska bara sätta ett prisvärde på det väldigt, väldigt snabbt. Ett betyg helt enkelt. Och det gör att man provar vin här ungefär som man provar kaffe. Man tar in i munnen snabbt, smakar det, spottar ut, sätter ett betyg, går vidare till nästa. Ett tiotal skulle jag säga att jag har vunnit i år. Det är fantastiskt roligt och härligt att få så många priser. Och vi har jobbat med många vinproducenter i många år. Och att man får priser betyder väldigt mycket för dem också. Man har ett långvarigt samarbete. Jag gillar att komma hit för att Vinnordic är ändå den plats där det rörs. Är det professionellt? Är det svenska vinmarknaden som visar upp sig, hela Gastronord här framförallt, det visar vilken utveckling vi har sett i Sverige. Gå runt och titta här, professionella, snygga montrar, det är väldigt, väldigt, väldigt väl organiserat.